Ja, det. Jag brukar alltid, när man pratar om problemgrupper i samhället, så brukar man ju alltid nämna arbetslösa, långtidsarbetslösa och så vidare. Men den stora problemgruppen i västvärldens samhällen är ju själva verket de riktigt rika människorna. Alltså. Vad tänker du när du ser det idag? Nej, men det är ju en bild av det ojämlika samhället, det är helt klart. Alltså, det är ett liv utanför det normala, kan man säga. Utanför det gemensamma också. Hallå. Jag har så... När det gäller liksom tjänstepersonal, för det är rätt mycket rutavdrag i omlopp i de här kommunerna till exempel. Är det något man märker av? Det tycker jag. Nej. Det är väl mer polacker som bygger och renoverar. Ja, okej. Okay. Ja, det är det man ser överallt. Grindarna är öppna i alla fall. Det ser ut som att det är byggt i någon sorts... nyklassisk stil av något slag, eller vad som man kallar det för. Men tycker du det är fint, eller? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker inte om den där typen av höga grindar och höga galler och så vidare. Och det är det här försöket att någon sorts fattigmans Versailles över hela. Varning står det i alla fall. Nej. Ja, ja, här pågår det. Vi planerar någonting här. Ja. Hallå, hejsan. Ja, det var så tomt, men ja, ni har öppet. Absolut, ja. Absolut. Hej, Göran heter jag. Ja, så bra. Är det många hus som står till salu överhuvudtaget här? Det kan det inte vara det, va? Nej, jag kan tänka mig. Vilka är det högsta summan ni har fått? Som har, ja. Och det är nog inte officiellt. Ja, men är det liksom mer än 40 miljoner? Ja, absolut. Ja, mer än 60? Ja. Mer än 80? Ja. Ja, det är någonstans. Sen stoppar vi. Okej, vi stoppar. Mellan 80 och 100 miljoner. Ja, det där, alltså, jag vill ju ha mer avundsjuka i svenska samhället. Mycket mer avundsjuka. Jag tror. Varför då? Därför att i det här ordet avundsjuka så gömmer sig egentligen den här idén om jämlikhet, social jämlikhet. Vi vet detta att, jag tror att det är så att människan redan arkaiskt från början, vi mår bäst av jämlika relationer.